Bostadsbristen är värre än på länge. Allt fler saknar någonstans att bo och färre får bostad genom de vanliga bostadsköerna. Men trots det så är det en fråga som det pratas lite om i den stundande valrörelsen. I en novusundersökning undersökning på uppdrag av Fastighetsbyrån som publicerades i juni i år så var det bara två av tio svenskar som tyckte att regeringen driver en bra bostadspolitik. I de här staplarna ser vi hur stor andel av kommunerna i Sverige som har underskott av bostäder. Det är främst unga och nyanlända som drabbas hårdast. och Under de senaste åren så ligger underskottet av bostäder för unga på drygt 85 procent. Underskottet för bostäder för nyanlända har visserligen förbättrats sedan 2016 men ligger 2018 på nästan 80 procent. Enligt Bo Bengtsson, seniorprofessor i statskunskap så har bostadspolitik nästan aldrig ansetts som en valvinnande fråga. Och Han menar att trots att bostadskrisen är värre än vanligt så kvarstår oviljan att debattera ämnet hos politikerna. Bostadsminister Peter Eriksson medger att bostadsbristen varit en stor utmaning. Detta då bostadsproduktionen varit för liten samtidigt som befolkningen ökat kraftigt. Han säger också att anledningen till att färre studentbostäder än planerat byggs beror på förseningar på grund av överklaganden. Mats Gren, Moderaternas bostadspolitiska talesperson, menar att det är en blocköverskridande överenskommelse som krävs för att lösa bostadsbristen. Expressens valexpert Jenny Madestam instämmer i att bostäderna har en väldigt begränsad roll i årets valrörelse och menar att bostadsbristen skapar ringar på vattnet.